Tjena, tjena, vad kommer det? Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Detroit Become Human här på min kanal. Jajamensan, jag bara älskar såna här spel. Alltså, de är så jävla roliga. Alltså, jag hoppas att du också tycker om dem. Om du gör det, glöm att trycka på gilla knappen, dela, prenumerera, så kör vi igång. Jajamensan. Okej, okay, ja, det där var weird i fall. Vi fick ju lite information där i alla fall om att han är en freaking abuser. Han typ hade sönder den förra roboten. Jag vill in i det här rummet också. Jag lyckades nästan. Så. Kommer säkert lära mig så småningom. Städa toaletter. Be Todd om nya instruktioner. Alltså jag vill ju typ prata med Todd så lite som möjligt. För han verkar bli labil varje gång jag ställer en fråga till han. Han verkar bli fett. Fett sketchy. I'm playing. I know what you're thinking. You think your dad's a lowlife. Huh? Fucking loser. Can't get a job, take care of his family. Don't you think I tried to make things work? Schysst att skylla, alltså, blame allt på dottern, typ. Fuck it all up! Hon har inte gjort någonting, hon går runt och är tyst. I know what you think of me. You hate me. Jag ska upp och hämta pistolen och skjuta han om han inte ger sig. Say it! Men, you hate me! Men, hallå? Vad fan har hon gjort? What am I doing? I'm sorry, honey. I'm sorry. Alltså, du är ju fett labil. Sök hjälp. You know I love you, don't you? You know I love you. Nej, det är ju inte tydligt så som man beter sig. Där pistolen kommer komma till användning. Garanterat. Ett nytt här, okej. Okay. Det var någonting jag missade. Men jag blåste upp mycket branschen. Väldigt mycket branschen gjorde jag. Kara hittade en väg ner. Det var det låste vi upp, ja. Det var, det var lite grejer jag missade här. På bottenvåningen och sådär. Men annars gick det väl, låste vi upp det mesta. Det där menar man måste utforska väldigt mycket i de här spelen. Väldigt mycket. Nu är vi tillbaka i han, bussåkaren. De har hämtat ut målarfärg. Undrar om jag kan ansluta handkontrollen nu. Okej, det är han heter Marcus. Jag tror de här spelarna är mycket bättre att spela med handkontroll. Left button. Då måste jag lära mig om kontrollerna, men det lär vi oss. Det ska man inte vara så jädra svårt. Hämta order på Bellini Park. Ta hand om Carl. Väck Carl på övervåningen. Okej. Okay. Det fanns en massa branches. Oj, oj, oj. Det fanns en massa olika branches där såg jag. Det där. Typ någon. Någon hiss. Verkar ju sitta i rullstol han med oss. Han verkar ju vara någon konstnär. Typ. Verkar han ju vara. Om man inte bara tycker om konst väldigt mycket. Nej, men vi måste utforska. Vi måste titta runt. Att få en kylig väder och vad vi är på för ställe. Kan vi byta kameravinkel? Tänkte om det här var någonting vi kunde titta på. Nej. Ska vi hitta till? Vart han är någonstans? Ja, borde ju vara här inne. Känns logiskt. Hallå? Drunna gardinen. Hallå? Ja, där står en rullstol. Okej, han sitter alltså i rullstol, han som hjälper. Hej, hallå. God morgon. Schysst, bara drar upp gardinen. Bara, god morgon. Lyckas vakna. The weather is partly cloudy. 54 degrees. 80% humidity with a strong Google Home mitt från ingenstans. It sounds like a good day to spend in bed. Doserar Karls medicin.
Oh yes, I've forgotten. Jag märker inte ha det så lätt i alla fall. That is the difference between you and me, right, Marcus? Verkar han ju inte, den där gubben. You never forget anything. Show me your arm, please, Carl. No. Nej. Carl. Tjurgubbe. Vad är det för medicin då? I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. RB? Humans are such a fragile machine. Oh, jo. They break down so quickly. No shit att de gör. All this effort to keep them going. Okay. I'll take you to the bathroom now. Jag hjälper han till toaletten. Alla är väl jag. RIP. Är du stark en sån där android där? De lär ju typ vara ganska starka. Tänker jag. Eftersom att de är maskiner. Jag kan ju nästan gissa att det är en konstnär. Med tanke på att vi hämtar ut färg åt han. Och han har konst överallt. Det kan ju nästan garantera att det är en konstnär som vi handskas med. Ta Carl till matbordet. Jävla racingstol alltså. Du missade säkert en massa branches där inne. Jag ska inte vara så snabb till att gå till objektiv. Jag ska titta runt först. Ska jag göra. Jag måste börja göra det. Kan jag gå tillbaka och titta? Eller är det för sent? No, Carl. I can call him if you like. No. Ja, det är för sent. Fan, jag tänkte att jag kunde gå tillbaka och kika. Men det kunde jag inte göra. Jävlar, nu missar jag han åkte sin dunderhiss. Håll i. Let's go! Vart är matbordet då? Ja, ta och Carl till matbordet. Bacon and eggs, just the way you like them. Thank you, Mark. Vart ställer den rullstolen? Där, okej. Okay. Yes. Servera frukost. Nu vill jag gärna kolla runt lite först om jag får. Kanske låser upp några branches som jag missar. Vill jag liksom inte missa någonting. Vi låste ju upp jättemycket för Kara i alla fall. Kara eller fan, man uttalar. Kanske servera i frukost. Kanske det finns grejer i köket då. Ska se vilken knapp är det för... Okej. Okay. Vill du veta vilken knapp det var för att titta? Jag är ju första gången jag spelar mankontroll på det här. Jag vill titta först. Verkar inte finnas något. Då serverar vi frukosten. Let's make breakfast. Vem är det som har gjort frukost nu? Var det en smiley på kaffekoppen? Nice. Let's grab it. Vutmörjan. Han verkar i alla fall behandla sin Android snällt. Han verkar inte behandla den som ett arsle i alla fall. Han må vara lite dryg, men det är väl för att han är gammal och sjuk. Kanske inte mår så bra. Thank you, Marcus. Man verkar i alla fall vara snäll mot mig, liksom. Verkar han ju vara. Several Russian warships have taken position in the Barents Sea since Saturday, and a Russian flag now flies over the ice. Babbel om ryssar i det här också. Why don't you find something to do while I finish my breakfast? Så sätter du mig än jag äter. Okej. Okay, Carl. Så jag är alltså en relativ frivillig. Hitta något att göra. Okej, så det finns tre grejer att hitta och göra.
LB. Trycker alltid på fel. Men vi kan inte läsa bok. Kan vi spela? Jo, vi kan läsa bok. Vi kan spela piano. Finns det mer? Snurra. Ja. Nice. Av allt vi kunde hitta och göra så kunde vi snurra en jordglob. Jävlar. Var det... Var det seriöst ett av alternativ vad vi kunde göra? Jag tänkte bara liksom att vi kunde gå fram och snurra på det, men ja. Stupidity and violence. 5,000 years of civilization just to get to where we are. Snurra jordglob, okej. Okay. Det var kul. Vi borde kunna göra mer. Ja, jag vill spela piano. I want to play the piano. Sitt ner. Oj, så. Jag spelar lite piano. Blippa lite på pianot. Melodiskt, hoppfullt, intimt, gåtfullt. Melodiskt, tror jag. Konstnären gillar. Tror jag. Jag tror inte han är på humör för hoppfullt, för han kändes lite grinig. Kändes inte sådär superduper positiv. Okej. Okay. Ska alltså spamma A. Jag tänkte bara fan snabbt man ska sakta man ska spela. Det här kändes som någonting för en konstnär. Jag börjar få kramp. Kan inte hålla in här. Jävlar, då spelar vi snabbt. Jag gillar att jag säger att jag börjar få kramp och då börjar jag spamma. Something has changed in the way you play. Jaha. Sometimes I think you have more humanity than most humans. Mm. Hon börjar se lite mänsklighet i den här androiden. You'll have to protect yourself and make your choices. Decide who you are. Ska han släppa mig fri? This world doesn't like those who are different, Marcus. Why? Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio. Okej. Okay. Det verkar som att han vill släppa Marcus fri. I och för sig spelet Become Human liksom. Så ja, det kanske är det som... Vi går till studion. Heter inte att... Jo, precis, ateljén. Jag tänkte, heter inte studio? Det är oh, jävlar. En pryl. Det är ju en fett high-tech rullstol. Säg ja, då finns det Android som liksom är... Android som liksom är halvt mänsklig. Och jag bara, ah, vilken cool rullstol. Hypar en rullstol och allting är liksom relativt... Ja, nej, det kanske är lite väl överhypa en jävla rullstol. Men... Vänta på Karls anvisningar. Städat i den. Ja, men det kan jag väl göra. Så han håller på. Fixar och donar. Kanske man låser upp något. Känns väl som en bra idé att städa lite. Det var det paketet jag hämtade. Hur hamnade det där? Han kanske hade fler likadana. Jag tänkte, det där ställde vi i hallen. Det gjorde faktiskt vi. Städa ateljén. Vart är jag missat att städa? Här borta kanske. Nej. Städa där. Oj, left button. Inte står där. I don't know.
ingen dålig målning han håller på med. Den är rätt stor. Det hade inte ens kunnat gjort om man inte satt i rullstol. Den har tvungen att stå på en stege i och för sig. I och för sig så finns det ju saker som kallas stegar. Gilla. Yes, there is something about it. Something I can't quite define. I guess I like it. The truth is I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes. Ja, det väl. But enough about me. Let's see if you have any talent. Jaha, ska jag måla nu? Får jag måla vad jag vill? Painting something. Paint? What would I... Painting what? Anything you want. Give it a try. Okej, ska jag måla nu alltså? Nice. Alltså det, som sagt, den här gubben, han verkar ju vela att Marcus liksom ska bli fri. Att han ska bli liksom självständig. Att inte vara liksom android som är bestäms av en människa. Hitta ett motiv att måla. Måla av staty. Måla av bänk. Det måste ju finnas något sådär dolt. Vi målar av Karls målning. Ja, det gör vi. Nej, då kanske jag anses vara fantasivlös. Det kanske var ett dumt val. Eller så kanske han visar det dock. That is a perfect copy of reality. The painting is not about replicating the world, it's about interpreting and improving on it, showing something you see. Okay. Carl, I don't think I can do that. It's not in my program. Go on, go. Try it. Grab that canvas. Men det jag menar, han vill ju att jag ska bli som mänsklig, självständig. Not a robot anymore. Do something for me. Close your eyes. Gör min tjänst och blund. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas. Okay. Målar nu en ostkakel. Android, mänsklighet, identitet. Hopplöshet, Android, tvivel, fångenskap. Fast det är ju någonting som man har sett förr, men okej. Okay. Kanske var det tråkigaste valet jag kunde valt, men... I don't know. Nu kommer från en streckgubbe. Nej. Oh my god. Vem är du då? Hey dad. Leo. I didn't hear you come in. Oh, I was in the neighborhood. I thought I'd stop by. It's been a while, right? You all right? You don't look so good. Oh yeah, yeah, I'm fine. Han verkar ju vara någon tjackis i alla fall. Hey, listen, han kanske går på samma kristall som den där gubben gjorde, den röda. Again? Han ser ju som en tjackertänder. It just goes, you know? Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you? No, I swear it's not that. No, don't lie to me, Leo. What difference does it make? I just need some cash, that's all. Sorry. The answer's no. What? That's why. You know why. Yeah, I think I do know why. you'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's it got that I don't? Smarter?
more obedient, not like me, right? But you know what? Måste alla vara labila i den här världen eller? Ingen som är lugn, som alla är ju helt instabila. Enough. Alla är ju jättearga, det är bara den gubben som är snäll. You've never loved anyone. You never loved me, dad. You never loved me. Nej, för att han inte fick pengar till droger. Nej, han älskar han inte. Det är väl därför han inte ger pengar till droger, eller? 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 Fan, ibland blir man ju bara frustrerad på saker. Ja, jag missade säkert jättemånga branches på den här. Ja, det gjorde jag. Jag gick väldigt rakt. Väldigt rak linje här. Missade väldigt mycket. Det var bara Kara som jag hittade jättemycket på.